Hej! Välkommen till högskoleprovet våren 2010 NOG. Jag tycker det är ett bra prov, men jag vet att det inte blir så många som tittar på dem, så det blir lite enklare redigering. Uppgift 1. Martin tänder två ljus i en ljusstake samtidigt. De båda ljusen brinner med samma konstanta hastighet. Det ena ljuset är 5 cm längre än det andra ljuset. Hur långa är de två ljusen? Jag tecknar över info 2. Brinntiden för det kortare ljuset är 75 minuter kortare än för det längre ljuset. Ja, det säger inte särskilt mycket om hur långt ett ljus är. Men jag noterar i alla fall att info 1 ger att 5 cm det motsvarar 75 minuter. Men det räcker inte för att lösa uppgiften, så det blir en nolla framför ettan. Jag har nu täckt över info 1. Brinntiden för det längre ljuset är 5 timmar. Men vi har ju ingen aning om vilken hastighet som ljusen brinner med, så vi kan inte säga hur många centimeter det långa ljuset är. En nolla för tvåan. Kan vi då säga hur långa ljusen är med ettan och tvåan ihop? Ja, det tycker jag att vi kan. Ettan talar jag om att det är 5 cm för 75 minuters brinntid. Och ur det kan vi räkna ut hur långt det långa ljuset är. För det brinner ju ut på 5 timmar. Vi behöver faktiskt inte skriva vilken tid det blir. Det räcker med att vi kan räkna ut. Men om 5 cm motsvarar 75 minuter. Ja, i så fall motsvarar ju 5 timmar 4 gånger 5 cm. Alltså långa ljuset. 4 gånger 5 cm är lika med 20. Och vi vet att det kortare ljuset är 5 cm kortare än det långa. Så nu vet vi längderna på både det långa och korta ljuset. Så tillsammans med uppgifterna så kan vi svara på frågan. Rätt svar är C. 1 tillsammans med 2. Uppgift 2. Det tar 2 timmar för en båt att färdas mellan 2 hamnar. Under den första timmen färdas båten en kortare sträcka än under den andra timmen. Den ökar alltså farten. Hur lång tid sträcka färdas båten mellan hamnarna? Tvåan är täckt för att inte lura mig. Info 1. Efter 30 minuters färd har båten hunnit 5 sjömil. Men båten är ju ute och åker i 2 timmar och vi vet inte vilken hastighet båten har under resten av färden. Så vi kan inte svara på frågan med ettan. En nolla för ettan. Info 2. Om båten skulle dubbla hastigheten skulle resan ta 1 timme. Men den informationen är ju inte värd någonting. Med ursprungshastigheten gör en resa på 2 timmar. Om den dubblar hastigheten så blir det 1 timme. Det ger ju absolut ingenting. En nolla för tvåan. Jag vill då svara på frågan med 1 och 2 tillsammans. Nej. Och jag resonerar som så. Och tvåan ger ju ingen information alls, utöver vad vi vet i ingressen. Och alldeles nyss sa vi att ettan inte var tillräcklig för att svara på frågan. Så 1 och 2 svarar ju inte på frågan, inte ens tillsammans. Så rätt svar blir E, ej genom de båda påståendena. Uppgift 3. I en bokhylla står det 10 pärmar som är blå, röda eller svarta. 4 av pärmarna är svarta. Hur många av pärmarna är röda? Jag har täckt över tvåan, även om det kanske är så att man direkt kan se här att ettan inte kan svara på frågan. Ettan, det finns fler svarta än blå pärmar. Det säger ju ingenting om hur många röda pärmar vi har. Så en nolla för ettan. Info 2 då. Av de 6 pärmarna som står längst till vänster är 2 blå
och två röda. Och kan vi inse två är svarta. Men vi har ju ingen aning om hur många av de fyra återstående pärmarna som är röda. Så vi kan inte svara på frågan med tvåan. Då kommer frågan. Kan vi kombinera info 1 och info 2 för att säga hur många röda pärmar som det finns? Och nu måste vi vara omsorgsfulla. Jag börjar med de sex pärmarna som nämns i info 2. Jag gör den här tabellen. Svart, blå och röd. Summan ska bli 6. Och det är då 2 blå och röda och därmed svarta. Då har vi ytterligare 4 pärmar som står till höger då. Och vad vet vi då om dem? Jo, vi vet i gräsen här att 4 pärmar är svarta. Alltså av de 4 tillkommande pärmarna är det 2 stycken som är svarta. Och så vet vi då att det som är blått här och det är rött. Det ska tillsammans bli 2 pärmar. Hur kan de då fördela sig tror jag? Jo, vi tittar info 1 här. Det finns fler svarta än blå pärmar. Och vi vet just att det finns 4 svarta pärmar. Alltså kan de blå pärmarna vara 2 eller 3 stycken. I den här fyrgruppen så är det 0 blå eller 1 blå pärm som kommer till. Och för att det då ska gå jämnt ut så är det 2 röda som kommer till ifall det är 0 här. Men bara 1 röd som kommer till om det är 1 där. Så det kan alltså finnas 2 plus 2 eller 2 plus 1 röda pärmar och vi vet inte vilken. Så därför blir rätt svar E, ej genom de båda påståendena. Uppgift 4. Vi har 2 trianglar, ABC och DEF. Och frågan är vilken är summan av de båda trianglarnas omkrets? Jag har nu täckt över info 2. Någon kan tycka att det är onödigt att täcka över på det sättet och ibland så slarvar jag med det. Men det är så många finter som de gör i högskoleprovet. Och det gäller att räkna rätt även om det tar någon sekund extra. Och för att få den sista rätten för att inte ha så många slarvfel är det bra att täcka över som jag gör. Att vara konsekvent med det. Nå, info 1 då. Summan av längderna AB och EF är 27 cm. AB är den här sidan. Vi har ett streck på den. EF, jag sätter 2 streck på den, är den sidan. De är tillsammans 27 cm. Vi har ingen information alls om de andra sidorna. Så vi kan inte svara på den totala omkretsen. Och det här är en fint de ägnar sig åt. Det tycks ju när man tittar på trianglarna att de är liksidiga. Men det står i förutsättningen att man får inte mäta i trianglarna. De är bara till för att illustrera någonting. Så just nu har vi ingen kunskap om längderna på de andra sidorna. Därför blir det nolla på ettan. Ettan är övertäckt. Trianglarna är liksidiga. Står det två. Det som man så att säga, kunde ana med sitt ögonmått från början. Det innebär att alla sidor i ABC är lika långa. Alla sidor i DEF är lika långa. Men om vi bara ser info 2, då har vi ju ingenting som är uttryckt i centimeter. Vi har ingen ledtråd alls till vad summan av omkretsarna kan vara. Så det blir nolla för tvåan också. Info 1 och info 2 då tillsammans.
Ja, summan av omkretsarna. Det är de tre sidorna i ABC plus de tre sidorna i DEF. Om vi då vet att en av sidorna i ABC plus en i DEF är lika med 27 cm, ja, då kan vi säga att hela summan måste vara tre gånger det. Vi behöver som sagt inte räkna ut det egentligen, men jag skriver summan S sigma är lika med 3 gånger 27. Och då kan vi svara på frågan, vi behöver inte räkna ut att det blir 81 cm. Men vi kan svara på frågan med 1 och 2 tillsammans, alltså rätt svar C. Uppgift 5. Det är en kille Stefan som brygger te i en kanna som rymmer 1,2 liter. Hur många deciliter te fanns kvar i kannan efter att Stefan hällt upp teet? Det här är också en liten fint de gör för att ställa till det. Vi får veta att den rymmer någonting mätt i liter och de frågar någonting som är mätt i deciliter. Men vet vi hur många deciliter som är kvar, då vet vi också hur många liter som är kvar. Så det här är ju bara för att krångla till det för oss. Tvåan övertäckt. Ettan lyder, Stefan bryggde te motsvarande 3/4 av kannans volym. En mängd te som Stefan hällde upp motsvarade 1/4 av kannans volym. Och frågan var hur mycket te som var kvar i kannan efter att han hällt upp teet. Här vill jag bara resonera så här. Vi vet hur mycket te han bryggde. Det kan vi räkna ut. Och så vet vi hur mycket te han hällde upp. Det kan vi räkna ut. Det var den här 1/4 någonting. Då måste vi kunna räkna ut hur mycket te som är kvar i kannan när han har hällt upp till sig. Så det går att räkna ut det med hjälp av ettan. Vi behöver inte föra in några siffror. Ett plus för ettan. Ettan är övertäckt. Tvåan lyder. Stefan hällde upp 1/3 av det te han bryggde. Nu får vi tänka här. Vet vi hur mycket te han bryggde då? Nej, det vet vi inte. Kvar är 2/3 av det som han bryggde, men vi vet ju inte hur mycket han bryggde. Så vi kan inte svara på frågan med för 2. 0 för 2. Vi kan alltså svara på frågan med hjälp av ettan, men inte med tvåan. Så rätt svar är A, Adam. Uppgift 6. För att kunna jämföra olika bränslens lagringsvolym, och det är volym per energienhet, så utgår man från den energimängd som finns i en kubikmeter olja. Hur många kubikmeter bark behövs för att energimängden i barken ska motsvara energimängden i en kubikmeter olja? Info 1 lyder. Förhållandet mellan lagringsvolymen hos olja och bark är 1:20. Det går alltså åt 20 gånger mer bark än olja. Det var det de frågade om. Hur många kubikmeter bark behövs för att det ska då motsvara 1 kubikmeter olja? Det har vi just räknat ut, 20 gånger mer. Så vi kan svara på frågan med ettan. Plus för 1. Info 2. Förhållandet mellan lagringsvolymen av spark och olja är 1:0,05. Och det hade vi alldeles nyss. För att ni ska se det tar jag bort. Det är ju nyss strök över. 1:20 är ju precis samma sak som 1:0,05. Så vi kan svara på frågan också med info 2. Vi kan svara med 1 och 2 var för sig, så rätt svar är D som David.
Uppgift 7. Näslunds kaffeförpackningar säljs både som en och som fempack. Hur många kronor billigare blir det att köpa ett fempack än fem stycken enpack? Jag har nu lagt min fiktiva blyertspenna över tvåan. Info 1 lyder: ett fempack kostar 2/3 av vad fem enpack kostar. Här nämns ju ingenting som uttrycks i kronor, och det är ju kronor de frågar efter. Så, och det är skäl nog att sätta en nolla framför ettan. Info 2. Det blir 50 kronor dyrare att köpa 5 enpack än ett fempack. Men nu hallå, är det inte det som står nyss? Hur många kronor billigare blir det att köpa ett fempack än 5 enpack? Det är bara vända på frågan. Hur mycket dyrare att köpa 5 enpack än ett fempack? Och det står i 2. Det är 50 kronor dyrare. Du kan svara på frågan med 2. Just där då. Vi kan alltså svara på frågan med 2, men inte med 1. Rätt svar är B som Bertil. Uppgift 8. Ett antal personer vill låna en populär bok på biblioteket och skriver upp sig på en väntelista. Då en person får låna ett exemplar av boken stryks personen från väntelistan. Hur många personer finns på väntelistan? Det här är en ganska vanlig uppgift på högskoleprovet. Ibland står de i kö till en restaurang eller något sånt där. Men det är samma idé. Info 1. Om alla personer som stått på väntelistan i ett halvt år får låna ett exemplar av boken, så reduceras antal på väntelistan till 1/3. För detta kan vi då säga att 1/3 av alla som köjar för boken har stått där i 1/2 år och 2/3 i mindre än 1/2 år. Men det säger ingenting om hur många som står på listan. För det är nolla för 1. Om 5 personer från väntelistan får låna 1 exemplar av boken, samtidigt som 2 nya personer sätter upp sig på väntelistan, reduceras antalet på väntelistan med 20%. Det tycker jag vi ser där, men man kan göra lite ekvation om man vill. Det står x på väntelistan. Vi tar bort 5 som får låna en bok. Vi lägger till 2 som ställer sig i kö. Och då har vi en ny väntelista som då är 20% kortare. Den är alltså 0,8x. Jag tycker nog att man såg svaret utan att göra denna ekvation. Men nu har jag gjort den. Och nu har jag en ekvation med en obekant, med x, väntelistans längd. En ekvation med en obekant. Det går att lösa. Lika många ekvationer som obekanta. Så då kan vi svara på frågan med hjälp av 2. Alltså blir rätt svar B som Bertil. Med 2 men ej med 1. Uppgift 9. För att jag inte ska sitta här och låtsas att jag aldrig gör några fel, så ska jag berätta att när jag gjorde min första genomgång nu så hade jag fel på den här 9. Men de här uppgifterna är utled i min egen träning. Där lyder den. Bland 5 givna tal dras 1 tal slumpmässigt. Vad är sannolikheten att x, alltså det här slumpmässiga talet, att x genom 2 plus 4 är lika med 0? Kan vi då säga något intelligent om x här? X genom 2 plus 4 är lika med 0.
Det innebär att x är lika med minus 8. Och jag som blev glad och direkt såg hur jag skulle räkna ut x skrev då att x är lika med 8 och så blir det fel. Info 1. Medelvärdet av de fem talen är 0. Det säger väldigt lite. Det är till exempel inte ens självklart att något av talen är lika med minus 8. I så fall är sannolikheten 0. Det kan vara så att ett av talen, kanske fler, men minst ett av talen säger minus 8. I så fall är sannolikheten att dra just det talet en femtedel. Så vi kan inte svara på frågan med info 1. En nolla framför ettan. Info 2 lyder, det största av de fem talen är 8. Inte ens nu vet vi om något av talen är minus 8. Det kanske är så och kanske inte så. För det blir nolla för tvåan. Ett och två då tillsammans. Ja, inte ens tillsammans ett och två. Kan vi vara säkra på att det finns något tal som är minus 8? Och det kanske finns det. Så vi kan inte svara på frågan med 1 och 2 tillsammans. Heller. Så rätt svar det blir E. Uppgiften var giftig. För om man gick på det som jag gjorde och skrev x är lika med plus 8. Då läser man ju tvåan att det största av de fem talen är 8. Alltså det största. Då finns det alltså ett tal som är plus 8. Då är det en femtedel. Så det var en fint jag gick på. Uppgift 10. Jag har en skolförening med flickor och pojkar. Och de är 80 stycken. Vilken medelålder har föreningens medlemmar? Info 1. Pojkan i föreningen har en medelålder på 13 år. Ja, men vi vet inte hur många pojkar respektive flickor som finns i föreningen. Och vi vet heller inte hur gamla flickorna är. Så det går verkligen inte att svara på. Så det blir nolla för ettan. Info 2. Flickorna i föreningen har en medelålder på 12 år. Ja, nu så vet vi ingenting om hur gamla pojkar är. Och vi vet heller inte hur många pojkar och flickor som finns respektive. Så det blir nolla också för tvåan. Ett och två då tillsammans. Nej. Vi vet inte fördelningen mellan pojkar och flickor. Vi kan ju tänka oss att det är 79 pojkar och en flicka bara. Då är ju medelåldern i stort sett 13 år. Vi kan tänka oss att det är 79 flickor och en pojke bara i föreningen. Och då är medelåldern i stort sett 12 år och vi har alla varianter däremellan. Så vi kan inte svara på frågan med hjälp av ett och två tillsammans heller. Så rätt svar det är E som är Erik. Uppgift 11. En fyrhörning har formen av en romb. Hur stora är de olika vinklarna i romben? För att klara av den här uppgiften så behöver man veta vad som menas med en romb. Vi har faktiskt gjort en video om sådant. Det är matematikens grunder. Geometri. Och jag lägger en länk till den i filens beskrivning. En romb är som en kvadrat men den är skev. Den har fyra sidor som är lika långa. Är de olika långa, det är som en skev rektangel, då kallas det för romboid. Eftersom sidorna är lika långa. Jag sätter ett streck så här för att markera att de är lika långa. Så betyder det att de motstående vinklarna, så här, är lika stora.
Jag kallar för vinkel med ett streck och jag kallar för vinkel med två streck. De är också lika stora. Och vinkel med ett streck och vinkel med två streck är tillsammans 180 grader. Detta var utvikning. Info 1. Mer än en vinkel i romben är 25 grader. Ja, då säger jag att det som är en spetsig vinkel här är 25 grader. Det är lättast att tänka om det är någorlunda rätt. 25 grader. Och i den här borta också 25 grader. Och eftersom fyraöringar har 360 grader totalt, delta två vinklar är 180 grader. Det är ganska lätt att inse att den här vinkeln då måste vara 155 grader. Så vi vet precis hur stora vinklarna är med info 1. Ett plus då. Hade jag gjort det här lite bättre så hade jag väl haft en annan färg på pennan för uppgifterna som jag för in från info 1. Men nu ser vi info 2. Det står att varje sida i romben är 50 mm. Ja, men ser vi hur stor sidan är säger ingenting om hur stora vinklarna är. Och att alla sidor är lika stora. Ja, men det är ju givet för att det är en romb. Så tvåan, den tillför inget nytt. En nolla för info 2. Det innebär att vi kan svara på frågan med 1 men ej med 2. Så rätt svar är A som Adam. Uppgift 12. Ett bråktal förändras genom att täljaren och nämnaren multipliceras med varsitt tal. Hur många procent mindre blir det nya bråktalet? Info 1 lyder: genom multiplikationen blir täljaren 25% mindre. Jag kan sätta upp talet så här från början. Jag täljer nämnare P genom Q skriver. Och så gör jag saker med det. I info 1 startar jag multiplicerar täljaren så att den blir 25% mindre. Jag multiplicerar alltså med 0,75 här uppe. Men vi vet ju ingenting om vad vi gör med nämnaren. Så vi kan inte svara på frågan med info 1. En nolla där då. Info 2 lyder: genom multiplikationen blir nämnaren 0,25% större. Vi multiplicerar med 1,25. Nu har vi så att säga inte kännedom om den här 0,75 som är röd, för den stod in på 1. Då vet vi ingenting om den röda. Ja, då kan vi inte tala om vilket tal vi har fått. Så det blir en nolla för info 2 också. Men nu så ser jag 1 och 2 tillsammans. Jag vet vilka tal som multipliceras både täljare och nämnare. Och då måste jag kunna veta vilket det nya bråktalet blir. I alla fall jämfört med det första. Så vi kan svara på frågan med 1 och 2 tillsammans. Och rätt svar det är C som Cesar. Uppgift 13. I ett höghus finns i alla fönstren julbelysning i form av antingen en adventsstjärna eller en adventsljusstake. Alltså endera. I hälften av fönstren julbelysningen tänd. Hur många adventsstjärnor är tända? Det här är en liten knepig uppgift. Och jag angriper den som jag gör med de vanliga fyrfältsuppgifterna. Ett fönster kan ju ha 4 stycken olika lägen, om jag säger så. Det kan vara endera av 2 stycken prydnader. Stjärna och ljusstake. Och den här prydnaden kan vara tänd eller släckt. Alltså 4 möjligheter. Då ritar jag upp en sån här fyrfältsmatris. Och då skriver jag in den information som jag får allt eftersom. Jag skulle redan från början ha markerat i matris så här. Att det har är någonting som är tänt och någonting som är släckt. Och jag kan ha en stjärna. Jag kan ha en ljusstake.
Och det de frågar efter, hur många adventsstjärnor här är tända? Info 1. Det finns totalt 180 fönster i höghuset och det finns adventsstjärnor i 2/5 av dessa fönster. Alltså, jag tar då den röda färgen för att markera vad som är info 1. 180 fönster. Adventsstjärnor i 2/5 av dessa fönster. Det blir 72. Och då för övrigt 108 fönster med ljusstakar. Detta får vi ut av info 1. Och det är inte alls tillräckligt för att tala om hur många stjärnor som är tända. Och därför blir det nolla för ettan. Då är ettan övertäckt. Och i tvåan står att 42 av adventsljusstakarna är släckta. Vi kan väl säga direkt att info 2, den kan inte tala om hur många stjärnor som är tända. Det enda vi vet är hur många ljusstakar som är släckta. En nolla för tvåan. Men jag skriver in att 42 adventsljusstakar är släckta. Släckt och ljusstakar, 42. Nu tar jag till en brun färg. När jag då ska räkna på ettan och tvåan tillsammans för att se om de svarar på frågan. Och då säger jag nu att jag har glömt att markera en information som vi har här. Nämligen att hälften av fönstret har någonting som är tänt. Detta innebär nu då, när jag sätter samman detta, att vi har 180 fönster. I hälften av dem har vi en tänd julbelysning, det är 90 stycken. Och också har vi 90 fönster med släckta belysningar. Men då kan vi räkna ut här hur många släckta stjärnor som finns. De släckta stjärnorna måste vara 48 för att det ska bli 90 släckta fönster. Om vi då vet att det finns 72 stjärnor här. Och 48 av dem är släckta. Då kan vi räkna ut hur många tända stjärnor vi har. Det blir 24, men det behöver vi faktiskt inte räkna ut. Hur som helst så trasslar vi oss fram här. Och säger att med ettan och tvåan tillsammans så kan vi svara på frågan. Så rätt svar då, det är C. Cesar. Uppgift 14, och den kan nog kännas jobbig för den som inte gillar koordinatsystem riktigt. 14. En rät likningsekvation kan skrivas y är lika med kx plus m, där k är riktningskoefficienten och m är konstanttermen. Detta är ju vad vi vet ifall vi behärskar en rät likningsekvation. Då har vi två linjer. Y är lika med k1x plus 5 och en annan y är lika med k2x minus 7 och de skär varandra i punkten P. Och linjerna är vinkelräta mot varandra. Och då upplyser de oss om att det innebär att de två riktningskoefficienterna k1 och k2 ska gånga varandra bara minus 1. Så är det, och jag vet faktiskt inte om det ingår i den matematik man ska kunna för högskoleprovet, men här upplyser de oss om det. Vilka är koordinaterna för punkten P? Jag ritar då upp ett koordinatsystem här. Och jag använder en röd penna för info 1. K1 är lika med 2. Alltså den första linjen då är y är lika med 2x plus 5. 5 är där den skär y-axeln. Plus 2 är att den lutar rätt mycket uppåt så där. Någonting sånt där ser då linje 1 ut. Och så har vi en annan linje då.
som går genom punkten minus 7 här nere. Och de här är vinkelräta. Och eftersom vi vet k-värdet för den här linjen 1, k1, så vet vi därmed k-värdet också för linje 2. Den roms 2 för linje 2. Eftersom de gånger varandra blir minus 1. Då kan vi tänka oss så att den här första linjen, den är ju helt definierad. Vi känner dess k-värde och vi känner en punkt den går igenom. Det finns bara en enda sån linje då. Sak samma med linje 2. Den går genom den här punkten y lika med minus 7. Och vi känner dess riktningskoefficient. Och då måste det ju mötas på det här stället, pi här. Eftersom linje 2 också är helt definierad, så kan vi svara på frågan med hjälp av info 2. Därför att vi känner hur stor k är. K2 är ju lika med då minus en halv. Eftersom k1 och k2 gånger varandra blir minus 1. Så vi kan svara på frågan med hjälp av info 1. Plus. Nu är info 1 övertäckt. Och då har vi tvåan att K2 är lika med minus en halv, vilket vi faktiskt räknade ut alldeles nyss. Nu kan vi med precis samma resonemang säga att utifrån detta så kan vi nu räkna ut att K1 måste vara 2. Men nu är det så här linje 2 som är den första som är väldefinierad så här tycker jag. Och då måste också linje 1 bli definierad. Med den går genom en känd punkt där uppe och tar en känd lutning. Och då möts i en viss punkt som är pi här. Så vi kan svara med info 2 också. Därmed får vi ett rätt svar. Det är D, David. Vi kan svara med 1 och 2 var för sig. Och det var kanske lite överraskande lösning när man såg den här krångliga uppgiften. Uppgift 15. Också det kan nog tyckas vara en liten svår uppgift. Vi har två olika stora glasbehållare och de är kuber. Hur många gånger större volym har den större behållaren än den mindre? Info 1. Den större behållaren rymmer 113 kubikdecimeter mer än den mindre behållaren. Det är alltså två kuber, bara den ena är 113 kubikdecimeter större. Det kan ju inte gärna säga någonting om hur mycket de egentligen rymmer. Man kan ju tänka sig att den mindre behållaren rymmer 1 kubikdecimeter och att den stora rymmer 114. Eller att den mindre behållaren rymmer 1000 kubikdecimeter och den stora 1113. I första fallet så är den stora då 114 gånger större än den lilla. I det andra fallet så är den stora bara några procent större än den lilla. Vi kan inte svara på frågan med ettan, så det blir nolla där. Info 2. Den mindre behållaren har hälften så stor basyta som den större behållaren. Nu tycker jag liknar något. Jag ritar upp de här två kuberna. Det är den mindre kuben. Och här är den större. Om jag då kallar sidan på den mindre kuben för A. Där. Då kan jag räkna ut hur stor sidan är på den större kuben.
Den har ju dubbelt så stor area som den lilla kuben. För att det ska funka så måste då den sidan vara a gånger roten ur 2. Därför att då blir på den lilla får vi arean a kvadrat. Och på det stora får vi då 2 a kvadrat. Så det stämmer. Då vet vi hur stora volymen är här. För den lilla är det a3. Och för den stora så är det 2 gånger roten ur 2 a3. Och då vet vi hur stor skillnaden är mellan de här två volymerna. Det är 113. Och då måste det gå att räkna ut hur stora sidorna är i de två. Till exempel. Och därmed också räkna ut hur stora de olika volymerna är. Vi kan räkna ut egentligen allting med den här informationen. Så med info 2. Kan vi svara på frågan? Vi kan alltså svara på den med 2 men ej med 1. Rätt svar är B som Bertil. Uppgift 16 är en indexuppgift. År 1992 var ordinarie pris på en bussresa 3 kronor högre om man betalar resan med rabattkort. Vad kostar en bussresa med rabattkortet detta år? En indexuppgift, och de brukar försöka lösa på ett ganska stereotypt sätt, att jag gör en tidslinje så här. Jag sätter ut de år som nämns. Och i info 1 så nämner vi året 92 och året 07. Ofta nämns några andra år, men det gör det inte i den här uppgiften. Info 1 då. Från 92 till 07. Ökade ordinarie pris på bussresan med 150%. År 07 kostade resan därmed 30 kronor. Jag skriver in här att jag får 30 kronor. Och det ökade med 150%. Alltså gånger med 2,5. Jag sätter ut här att det nog måste ha kostat 12 kronor. Men man behöver inte räkna så här mycket. När jag själv löser uppgifterna så brukar jag bara markera att jag vet vilket värde det finns. Eller att jag vet i den mer att jag kan räkna ut det. Nu har vi i alla fall här fått ihop att den kostar 12 kronor och sen 30 kronor. De frågar efter vad kostar en bussresa med rabattkortet detta år? Och det är detta år, det är 92. Det är 3 kronors rabatt då, så då kostar det 9 kronor. Och för övrigt då 27 kronor. Och 07. Det viktiga här är att det går att räkna ut vad biljetten kostar 92. Och det kan vi göra. Alltså, sätter jag ett plus för 1. Som indexuppgift är det här ganska enkelt ska jag säga. Info 2 säger att det året kostade 3 bussresor till ordinarie pris lika mycket som 4 bussresor med rabatt. Det är den här ekvationen då. 3 gånger ordinarie pris, jag kallar för P. Det är lika mycket som 4 resor med ordinarie pris minus 3 kronor, det rabatterade priset. Jag behöver mig inte om att räkna ut det här. En ekvation är en obekant, då går det att räkna ut. Så vi kan svara på frågan med info 2 också. Egentligen var det här en uppgift som var ganska enkel. De ser mer krånglig ut när man läser ingressen bara. Hur som helst, vi svarar på frågan med 1 och 2 var för sig, så rätt svar är D som David. Uppgift 17. En låda innehåller 60 enfärgade biljetter som antingen är röda, blå eller vita.
Hur många blå biljetter har vi? Jag kan börja med att skriva upp en ekvation då. För information 0. Det som finns i ingressen. Det står att röd plus blå plus vit är lika med 60. Info 1. Om alla röda biljetter skulle bytas mot blå biljetter, då skulle det finnas dubbelt så många blå biljetter som vita biljetter. Alltså att röd och blå är tillsammans dubbelt så många som vita. Info 1, den ger då att röd plus blå är lika med 2 gånger vit. Kan vi ju det här räkna ut hur många blå biljetter vi har? Nej, vi har 2 ekvationer, vi har 3 obekanta. Det kommer inte att gå. Jag täcker över info 1. Om alla vita biljetter skulle bytas ut mot blå biljetter, då skulle det finnas 3 gånger så många blå biljetter som röda biljetter. Jag ger en ny ekvation ur 2:an. De vita plus de blå. Vita plus blå är tillsammans 3 gånger så många som de röda. Och nu bortser jag från ekvation nummer 1. Och i ekvationen 0 och 2 så har jag 3 obekanta och 2 ekvationer. Och det går inte ihop, så det går inte att lösa. Det blir en nolla där. Jag inser att jag glömde göra en nolla framför 1:an. Men de här 2 då tillsammans. Ja, då har vi 3 ekvationer och 3 obekanta. Det här kommer att gå att lösa. Så 1 tillsammans med 2 svarar på frågan. Och rätt svar är C som Cesar. Uppgift 18. Här har vi en äkta indexuppgift. Det ser jag mot den tidigare. För att visa förändring över tid används index. År 1980 var prisindex 100 för en viss vara. Vad kostar varan år 05? Och då börjar jag med en tallinje, eller en årslinje kanske jag ska säga. Och där skriver jag upp alla år som nämns. Ingressen var 1980 och 05. Jag har också året 04 i info 2. I ingressen, det som nämns, jag tror om det igen. I ingressen, det som vi vet från början, står att år 1980 har index 100. Så till info 1 med min röda penna. År 04 var index 350. Och varan kostade då 13 kronor mindre än 05. Jag säger att den kostade x 05. Och den kostar x minus 13. 04. Vad kostade varan 05, frågar de ju. Det kan vi inte svara på här. Vi har ju ingen aning om vad den kostade från början. En nolla för detta. Info 2, och då tar jag en mörkgrön penna. År 05 hade varans prisindex ökat med 255 enheter sedan basåret 1980. Jag skriver här då. Index är lika med en ökning med 255.
är alltså 355 är då. Kan vi ur info 2, alltså det som vi vet som är blått och grönt här, tala om vad varan kostade år 05? Nej, det kan vi ju inte göra. Vi har ingenting som ens nämns i kronor. Så det är en klar nolla för 2. Kan vi då tala om vad varan kostar, alltså vad x är år 05, om vi kombinerar alla uppgifter vi har här nu? Ja, tänkte tycka att vi kan. Därför att index har ökat här från 350 till 355. Och vi vet att varans pris har ökat med 13 kronor. Då måste vi kunna relatera dessa 13 kronor till den här 5-enheters ökningen. 350 till 355. Och då kan vi alltså räkna ut vad varan kostar. Så rätt svar här, det blir C, 1 tillsammans med 2. Och nu har jag inte gjort någon statistik här, men jag har en stark känsla av att nära nog samtliga indexuppgifter som förekommer är sådana att man kan räkna ut svaret med 1 och 2 tillsammans. Så om man sitter med en indexuppgift och inte kommer på hur man ska göra, det är nog rätt bra liksom ansats att bara chansa på ett C. Uppgift 19, den här tyckte jag var lite rolig när jag gick igenom provet före min inspelning här. Då började det väldigt krångligt med att säga att veckans dagar är turordning måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag, lördag och söndag. Det kan vi ju redan. Den första dagen i viss månad är någon av veckans dagar. Ja, det är det ju. Efter en söndag kommer alltid en måndag. Ja, ingen månad har mer än 31 dagar. Ja. Vilken veckodag är det den 20:e i den sökta månaden? Och nu är det faktiskt så att ibland så får man spara sig och inte lägga sin imaginära penna över allting. Info 1 är: den första dagen i månaden är inte en fredag. Det säger faktiskt väldigt lite om vad det är för veckodag den 20:e. Jag sätter en nolla där direkt. Men info 2 är lite klurigare. I den sökta månaden inföll 3 söndagar på jämna datum. Om vi då tänker oss, vad kan det vara för datum som är en söndag? Ja, den första är inte en söndag, men den andra kan vara en söndag. I så fall så är den 9:e en söndag, men det är ett udda datum. Men den 16:e, det är en söndag. Och den 30:e är en söndag. Om den första söndagen skulle vara den 4:e. I så fall så skulle ju då den sista, den 3:e söndagen vara den 32:e, men sådana månader finns inte. Så detta är ju den enda möjligheten. Att söndagarna är den 2:a, 16:e och den 30:e i månaden. Och vet vi det, då kan vi säga varför veckodag den 20:e. Utifrån info 2 kan vi tala om vad den 20:e är för veckodag. Och det är förut en torsdag, men det frågar de inte. Plus för 2. Så rätt svar, det är B som Bertil. Vi kan svara på frågan med 2, men inte med 1. Uppgift 20. Vi har ett nationellt prov i matematik och alla som deltog och fick ett betyg. IG godkänt, väl godkänt eller mycket väl godkänt. Hur stor andel av eleverna fick betyget mycket väl godkänt? 2:an är övertäckt. Här har en liten tabell här. IG, G, VG och MVG. Och
Enligt Info 1 så fick en tiondel av eleverna IG. Och det motsvarar en sjundedel av antalet elever som fick godkänt eller väl godkänt. Ja, och det här orkar jag inte räkna ut. Jag bara sätter ett B för att det betyder att det är beräkningsbart. Beräkningsbart. Om vi då vet att det är en tiondel här uppe. Det här är beräkningsbart. Och allting ska ju bli 100%. Det är också det här antalet MVG beräkningsbart. B för beräkningsbart. Så vi kan svara på frågan med info 1. Info 2 och röd penna bara för att det ska vara mindre kluddigt. Eleverna som fick betyget mycket väl godkänt var hälften så många som de som fick betyget icke godkänt eller väl godkänt. Resterande fick godkänt och de frågar fortfarande efter hur stor andel så var MVG. Jag kallar dem för X-MVG. Och de var hälften så många som fick IG eller VG. Lite knepigt att hoppa över G, men så är det. Det är då 2x där. Och sen har vi då ett stort frågetecken för hur många som blev godkända. Resterande elever fick godkänt. Jag fanns ingen aning. Det kan vara så att i stort sett alla får MVG eller IG eller VG. Och ingen blir kvar till att få godkänt. Det är också bara så att nästan alla har godkänt och det är nästan ingen som har de andra betygsgraderna. Det kan vi inte räkna ut ur det här. Så det blir nolla för tvåan. Därmed blir rätt svar A i 1 men ej i 2. Uppgift 21, det kan man kalla för talteori och de är ofta lite knepiga de här uppgifterna tycker jag. 21, x, y och z är heltal. Där x är mindre än z är x mindre än y. Vi kan ju börja med att lägga märke till att talen är hela men det står inte att de måste vara positiva. I alla fall från förutsättningen kan de också vara noll. Eller de kan vara negativa. Info 2. X2 är större än Z. Och Y är mindre än 2X. Kan vi ur detta säga om X är mindre än Y? Eller egentligen inte. Jag tycker inte att vi kan säga någonting om X till exempel. Därför att även om vi kunde säga något bra om X2. X förekommer ju inte i informationen här. Så även om vi kan säga någonting om att X2 är någonting visst. Så kan det ju vara så att X är minus 1000 eller plus 1000. Det kan vara större än det mesta eller mindre än det mesta. Så vi kan inte säga någonting vettigt om X utifrån ettan. Så det blir en nolla där. Info 2. Y är mindre än Z som är mindre än 0. Jaha, de är alltså negativa både Y och Z. Men här nämns ju inte X någonstans. Utom att X är mindre än Z. Kan vi med det säga att X är mindre än Y? Nej, det kan vi inte. Tänk, vi har ju en tallinje här då. Där har vi 0. Och där har vi Z. Och där har vi Y. Och X är mindre än Z enligt den här förutsättningen här. Alltså ligger X någonstans här. Men X kan ju vara större än Y. För X kan ju ligga här. Så vi kan inte säga någonting här heller. Så det blir en nolla för tvåan. Då tittar jag på de här två informationen tillsammans. Vi kan säga att all informationen i info 2 den uttrycks då i den här tallinjen. Att, i,
att y är mindre än z, alltså mindre än 0. Men vad innebär då info 1 i det sammanhanget? Ja, att y är mindre än 2z. Alltså om z är minus 2 så är y mindre än minus 4. Det är inte så där väldigt uppseendeväckande. X2 är större än z. Det är väl alldeles självklart. Vad x än är, då måste x vara större än z. För x2 måste bli positivt. Någonstans långt där borta har vi då ett x2. Så det är föga förvånande att x2 är större än det negativa talet z. Frågan var ju, är x mindre än y? Och vi vet faktiskt ingenting om det. X kan vara lite vad som helst faktiskt här. Och det gör att vi kan inte svara på frågan med varken ett eller två. Så rätt svar är E, som Erik. Uppgift 22. Gunilla har 40 pärlor av olika färg, gul, grön, blå och svart. Hur många blå pärlor har Gunilla? Och så får vi veta lite grann för att kunna göra ekvationer här. Vi ser på info 1 och här har jag ett trick. För här har vi både gula och gröna pärlor. Och det är naturligt att skriva G för båda. Och då har jag bestämt det för, jag behöver inte fundera så mycket, att när det är gult så kallar jag för y, för yellow. Så därför säger jag att hon har 20 pärlor av olika färg. De är yellow, grön, blå och svart. Hur många blå har hon? Jag kan ju börja ta info 0 här, som jag kunde ha gjort innan jag gjorde en överstrykning. Att yellow plus grön plus blå plus svart lika med 20. Kallar för info 0. Och så säger då ettan så här då. Att de gula är dubbelt så många som de blå. Yellow är lika med 2 gånger B. De gröna och de svarta är tillsammans lika många som de gula. Yellow är lika med grön plus svart. Nu har jag med 0 och 1 4 stycken okända och jag har 3 ekvationer. Så det här kommer inte gå. Det blir en nolla för ettan. Ettan är övertäckt och jag har tvåan. Av pärlorna 17 inte gröna. Men 5 är svarta och 12 är inte gula. Svart är lika med 5. Grön skild från 17. 12 skild från yellow. Så om man nu bara ser på 0 och 2. Så har vi då 2 ekvationer med 4 obekanta. Och att då få veta att 17 och 12 inte tillåtna svar för grön och yellow. Det gör ju ingen speciellt glad. Så det går inte att lösa. Så det blir en nolla för tvåan. Om jag då slår ihop ekvationerna som jag får från ettan och tvåan, då ger det mig 4 stycken ekvationer och jag har 4 stycken obekanta. Och då ska det vara lösbart. Då kan det kompliceras av att tänka om jag får en lösning då, där grön är lika med 17 eller yellow är lika med 12. Då gör jag faktiskt en semantisk tolkning här. Därför att det står att Gunilla har pärlor.
De säger inte så här att kan det vara så att Gunilla har pärlor där följande gäller? Utan de säger att hon har faktiskt 20 pärlor. Och eftersom då de här fyra ekvationerna då måste kunna ge ett svar som stämmer med det. I så fall så kan inte vad vi vet här om grön och gel och de begränsningar betyder någonting. Det här är bara en fin som de gör för att man ska bli lite ledsen. Detta innebär alltså att vi kan svara på frågan med 1 och 2 tillsammans. Så rätt svar det är C. Tack för att du hängde med så här långt. Jag tycker att provet börjar inte så här väldigt märkvärdigt. Den här uppgiften jag hade fel på var lite giftig. De lurade mig, men det var inte så här, särskilt svårt. Men mot slutet kom ju uppgifter som var riktigt svåra faktiskt. Jag tycker att det var knepiga uppgifter än man har på de senare nog på 20-talet. Hur som helst, tack för att du hängde med och lycka till. Hej då!